Ja, för att ha så spelade in ett par gåtar. Lillan trillan låg i vrån. Lurven torven där uppån. Lurven trolven sönder gick. Lillan trillan bråttom fick. Vad är det för låg? Och så sen var det en gåt till. Två flata på en gata. Där uppå två ståndare. Där uppå ett matskåp. Där uppå en gångande kvarn. Där uppå två tindrande ljus. Där uppå en skog där alla judar och grejkar bor. Kan ni se vad det är? Svar nästa gång.